hela dagen. Jag skojar, det har jag verkligen inte gjort. Satt upp den när jag kom hem, okej. Tro inte att det är sån person som går runt och är ful. Om jag är stressad. Var det någon som hörde min mage? Så här hanterar jag stress i alla fall. När jag är stressad då sätter jag mig ner och sen så bara går allt åt helvete. När jag är stressad så tar jag livet en dag i taget. När jag är stressad så... Någon har varit lite busig. När går ditt flyg? Tåg. Okej, så om typ en halvtimme då? Nej. Nej. Extremt ful. Nej, ta inte ens upp den. Ta. Ja, nej, ta inte ens. Alltså mamma, annan. Jag ska gå duscha om du bara låter mig vara. Välkomna till frågestunden. Okej, jag är redo. Vad gillar du mest? Killar eller Spiderman? Så knivig fråga. Spiderman. Nej. Fråga två. Vad gillar du mest? Fråga två. Vad gillar du mest? Kalsonger eller spaghetti? Åh, svår fråga igen. Spaghetti. Nej. Kalsonger. Spaghetti. Vem gillar du mest? Molly Sandén eller Danny Saucedo? Åh, lätt fråga. Molly Sandén, hennes penis finare. Okej, okay, all right, okej. Okay. Jävla noobs. Det var rätt åt dem på riktigt. Vad gör de nu? Jag har ju köpt en bar till dig nu. Hur kan du inte veta det här? Att jag inte behandlar män som att jag är en ko. En ko? Vad menar du? Vadå sen back? Sluta sitta på mäns ansikte. Never. Kvävas. Jag vill uppmuntra folk till att sporta mer. Alltså det känns så här. Hej. Men hej Snapchat. Söta ni är. Alltså jag har inte uppdaterat min Snapchat på länge. Bara för att det är ett nervvrak. Event torsdag, nej, event onsdag hörni. Varje dag för mig är ny chans till event. På riktigt, jag har blivit en riktig eventhora alltså. Shit, gumman gillar gratis. Gratis gillar gumman. In
Gav! Gav se... Molly, nu är det exakt som du var i snor. Sex! Hur många låtar? Sex låtar, sex. You are beautiful man. Taget. Taget. You make me blush when you touch me. Sluta. Walk for us bitch, walk for us. Ah, oh, move those hips. Den sitter som en smäck på dig baby. Yes, där kom jag i mål. Jag vann Stockholm Marathon. Skål. Jag har tränat i exakt 3 minuter nu. Solnedgången. And I'm here to sue you. Ska du åka och hämta din filt nu? Ska du åka och hämta den?